Jag heter Vivian. Jag är 38 år gammal. Jag bor i ett vackert hus, men huset känns tomt. Alldeles för tomt. Varje morgon vaknar jag 7:00. Min man Albert har redan gått. Han åker till jobbet väldigt tidigt. Jag gör kaffe. Ibland gör jag fortfarande 2 koppar. Men jag dricker ensam. Jag äter frukost ensam. Jag tittar på den tomma stolen mitt emot mig. Sedan städar jag huset. Jag köper mat. Jag lagar middag. Jag diskar. Jag gör allt. Men ingen verkar lägga märke till det. Ibland står jag i köket och tittar på väggarna. Väggarna är tysta. Huset är tyst. Det är bara klockan som talar. Tick, tick, tick. Tiden går, men mitt liv känns likadant. Jag är här, men jag känner mig osynlig. Albert kommer hem 8:00 varje kväll. Han är 40 år gammal. Han ser alltid trött ut. Han öppnar dörren, kysser mig på pannan och säger hej. Det är allt. Han frågar inte hur min dag har varit. Han ser mig inte i ögonen. Vi äter middag tillsammans, men vi pratar inte på riktigt. TV:n låter, men tystnaden mellan oss är starkare. Ibland försöker jag prata. Hur var det på jobbet? Frågar jag. Bra, säger han. Hände det något? Nej. Hans ögon stannar på mobilen. Albert är ingen dålig man. Han skriker inte. Han gör mig inte illa. Men han är inte riktigt närvarande. Hans kropp är i huset, men hans tankar är fortfarande på jobbet. På kvällen går jag och lägger mig ensam. Han stannar kvar på sitt kontor och arbetar vid datorn. Jag somnar bredvid en tom plats. Sängen känns kall. En tisdagskväll kom Albert hem tidigt. Det var ovanligt. Han tittade på mig och sa: Jag har nyheter. Vilka nyheter? Frågade jag. Min bror kommer och bor hos oss, sa han. Matt har förlorat jobbet. Han behöver någonstans att bo i några veckor. Jag slutade diska. Matt var Alberts yngre bror. Han var 36 år gammal. Jag hade bara träffat honom några gånger tidigare på vårt bröllop och vid några familjeträffar. När kommer han? Frågade jag. Nu på fredag. Det var bara 3 dagar kvar till fredag. Okej, sa jag. Jag sa alltid okej. Albert såg nöjd ut. Det här blir bra för dig, sa han. Nu får du lite sällskap. Sedan gick han till sitt kontor. Jag stannade kvar i köket och lyssnade på klockan igen. Den natten kunde jag inte sova. Jag tänkte på Matt. Jag tänkte på vårt tysta hus. Jag visste inte om hans ankomst skulle göra saker lättare eller svårare. Nästa dag gjorde jag i ordning gästrummet. Jag bytte lakan.
Jag lade fram rena handdukar på sängen. Jag öppnade fönstret för att släppa in frisk luft. Jag stod i dörröppningen och tittade på rummet. Snart skulle någon ny sova här. Något skulle förändras. På fredagen lagade jag middag och ställde fram 3 tallrikar på bordet. 3 tallrikar, inte 2. Sedan ringde det på dörren. Albert öppnade dörren. Matt stod där med en väska. Han såg trött ut, men han log vänligt. Hej Vivian, sa han. Tack för att jag får bo här. Du är välkommen, sa jag. Matt var tyst som Albert, men han var annorlunda. När han tittade på mig kändes det som om han verkligen såg mig. Albert log. Bra, sa han. Nu behöver Vivian inte vara ensam. Jag kan jobba mer. Matt tittade på honom och sedan på mig. Han sa ingenting, men hans blick var eftertänksam. Den kvällen åt vi tillsammans. Albert pratade om jobbet. Matt lyssnade. Jag lyssnade också. Sedan ringde Alberts telefon. Förlåt, sa han. Jag måste ta det här. Han lämnade bordet och gick till sitt kontor. Matt och jag satt tysta. Klockan tickade. Sedan sa Matt: Maten är väldigt god. Jag tittade upp. Tack. Det var en liten sak, men den berörde mitt hjärta. Nästa morgon stod jag i köket och skar grönsaker. Matt kom in. God morgon, sa han. God morgon. Kan jag hjälpa till? Jag stannade upp och tittade på honom. Ingen hade någonsin frågat mig det. Ja, sa jag mjukt. Tack. Han sköljde salladen. Jag skar tomaterna. Vi arbetade sida vid sida. För en gångs skull kändes köket inte så tomt. Sedan frågade han: Hur var din dag igår? Jag blev förvånad. Min dag? Ja, sa han. Vad gjorde du? Jag berättade för honom om trädgården, mataffären och de små sakerna jag hade gjort. Det var enkla saker. Men Matt lyssnade som om de betydde något. Senare åt vi lunch tillsammans medan Albert var på jobbet. Det här huset är fint, sa Matt. Tack. Men det är väldigt tyst, sa han. Jag tittade ner. Ja, viskade jag. Väldigt tyst. Matt såg ledsen ut. Jag känner igen den känslan, sa han. Efter att jag förlorade jobbet satt jag ensam i min lägenhet varje dag. Ingen ringde, ingen kom. Jag kände mig osynlig. Det gjorde ont i mitt hjärta. Jag förstår, sa jag. Jag känner mig också osynlig. Vi tittade på varandra. I det ögonblicket förstod vi varandras ensamhet.
Dagarna gick. Albert jobbade senare och senare. Ibland kom han hem 9, ibland 10, ibland ännu senare. Matt och jag åt ofta middag tillsammans. Vi pratade om böcker, filmer, gamla minnen och livet. Ibland skämtade han och jag skrattade. Jag hade inte skrattat så på länge. Matt lade märke till min trädgård. Han berömde min matlagning. Han frågade om min dag. Små saker, men för mig kändes de stora. Snart började jag vänta på ljudet av hans steg på morgonen. När han kom in i köket kändes huset varmare. Sedan kom skuldkänslorna. Han var Alberts bror. Det här var fel. Jag visste att det var farligt. Men för första gången på flera år kände jag mig sedd. Jag kände mig hörd. Jag kände mig levande. En kväll ringde Albert 6. Jag jobbar sent, sa han. Ett stort projekt. Vänta inte på mig. Okej, sa jag. Jag sa alltid okej. Jag lagade middag för 2. Matt och jag åt tillsammans. Vi pratade länge. Du är en god människa, Vivian, sa han. Jag tittade ner på min tallrik. Tack. Sedan sa han, Albert har tur. Jag svarade inte. För djupt inom mig tänkte jag en smärtsam tanke. Albert vet inte. Albert ser inte. Den natten låg jag i sängen och tänkte på Mats röst, hans leende och sättet han lyssnade på. Jag visste att den här känslan var fel. Jag visste att den kunde förstöra allt. Men jag kunde inte sluta tänka på honom. Fredagen kom igen. Dagen kändes lång och tom. Jag städade huset. Jag vattnade i trädgården. Jag skrev en inköpslista. Jag försökte hålla händerna sysselsatta, men mitt hjärta kändes fortfarande tungt. 6 ringde Albert. Jag måste jobba sent, sa han. Ett stort projekt, vänta inte på mig. Okej, sa jag. Jag sa alltid okej. Efter samtalet stod jag i köket och såg mig omkring. Huset var tyst, alldeles för tyst. Jag hade städat allt. Köksbänkarna var rena, disken var diskad, golvet var sopat, men ingen såg det. Ingen brydde sig. Jag kände mig osynlig igen. Som om jag inte riktigt fanns. Jag lutade mig mot köksbänken. Mina ögon började svida. Jag ville gråta, men jag försökte hålla tillbaka tårarna. Då kom Matt in i köket. Han stannade när han såg mitt ansikte. Vivian, frågade han mjukt, är allt okej? Jag skakade på huvudet. Jag kunde inte prata. Han kom närmare. Jag är så trött, viskade jag. Trött på att vara ensam. Matt tittade på mig med sorgsna ögon.
Du är inte ensam, sa han. Jag är här. Men en dag kommer du att lämna oss, sa jag. Du kommer att hitta ett jobb. Du kommer att flytta härifrån och jag kommer att vara ensam igen. Och Albert, frågade han. Jag skrattade lite, men skrattet var fyllt av smärta. Albert är aldrig riktigt här, sa jag. Han jobbar hela tiden. Han ser mig inte. Han pratar inte med mig. Ibland känns det som om jag bara är kvinnan som lagar hans middag. Matt var tyst en stund. Det är inte rätt, sa han. Jag vet, viskade jag, men det här är mitt liv. Klockan tickade i tystnaden. Matt såg mig i ögonen. Du förtjänar att vara lycklig, Vivian, sa han. Du förtjänar att bli sedd. Hans ord berörde den ensammaste delen av mig. Tack, sa jag. Han stod nära mig nu. För nära. Mitt hjärta började slå snabbare. Han lyfte handen och rörde vid min kind. Hans hand var varm. Du är inte osynlig, viskade han. Jag ser dig. För en sekund stannade allt. Sedan lutade han sig närmare. Och det gjorde jag också. Våra läppar möttes. Vi kysstes. Det var ett misstag. Ett fruktansvärt misstag. Men det hände. För ett kort ögonblick glömde jag det tomma huset. Jag glömde den kalla sängen. Jag glömde vad som var rätt och fel. Jag kände mig bara levande. Sedan kom verkligheten tillbaka. Vi drog oss snabbt ifrån varandra. Matt blev blek i ansiktet. Förlåt, sa han. Jag också, viskade jag. Jag sprang till sovrummet och stängde dörren. Hela min kropp skakade. Jag satte mig på golvet och gömde ansiktet i händerna. Vad hade jag gjort? Jag hade kysst min mans bror. I vårt kök. I vårt hem. Det var fel. Så fel. Jag hörde Matt gå till sitt rum. Hans dörr stängdes. Huset blev tyst igen, men nu kändes tystnaden mörkare. Den var fylld av skuld. Senare öppnades ytterdörren. Albert var hemma. Jag reste mig snabbt och torkade ansiktet. Jag tittade i spegeln. Mina ögon var röda, men jag försökte bete mig som vanligt. Vivian, ropade Albert. Jag är här, sa jag. På något sätt lät min röst normal. Jag gick in i vardagsrummet. Albert såg trött ut. Han tittade knappt på mig. Hej, sa han. Hej, svarade jag. Han gick till köket och öppnade kylskåpet. Har du ätit? Frågade han. Ja, ljög jag. Bra, sa han. Han märkte ingenting. Den natten låg jag i sängen och stirrade upp i taket. Matt och jag hade kyssts och nu kändes ingenting längre som förut. Nästa morgon visste jag inte hur jag skulle möta honom.
Jag gick till köket och såg att Matt redan var där. Han drack kaffe. Han tittade på mig i 1 sekund. Sedan tittade han bort. God morgon, sa jag tyst. God morgon, svarade han. Vi rörde oss runt varandra som främlingar. Huset var tyst igen, men det här var en annan sorts tystnad. En tung tystnad. En tystnad fylld av skuld. Hela dagen städade jag saker som redan var rena. Jag diskade 2 gånger. Jag torkade av köksbänken om och om igen. Jag behövde göra något, vad som helst. Den kvällen kom Albert hem klockan 7. Han kom in med mobilen i handen. Hej, sa han. Hej, svarade jag. Han märkte inte förändringen i huset. Han såg inte rädslan i mitt ansikte. Han såg bara sin mobil, sina mejl och sitt arbete. Vad blir det till middag? Frågade han. Kyckling, sa jag. Medan jag lagade maten skakade mina händer. Jag tog upp en tallrik, men den gled ur mina fingrar och gick sönder på golvet. Ljudet var högt. Albert tittade upp. Är du okej? Frågade han. Men hans röst lät irriterad, inte orolig. Jag mår bra, sa jag. Men jag mådde inte bra. Vid middagen pratade ingen. Matt tittade på sin tallrik. Jag tittade på min. Albert tittade på sin mobil. Tystnaden var fruktansvärd. Efter middagen gick Albert till sitt kontor. Matt gick till sitt rum. Jag stannade i köket och diskade, men skulden var för tung. Jag kunde inte behålla den här hemligheten. Jag var tvungen att berätta sanningen. Jag torkade händerna och gick till Alberts kontor. Mitt hjärta slog snabbt. Jag knackade på dörren. Ja, sa han. Jag öppnade dörren. Albert, sa jag. Vi måste prata. Han tittade upp. Vad är det? Jag gick in och stängde dörren. Jag har gjort något dåligt, sa jag. Något fruktansvärt. Han lade ifrån sig mobilen. Vad? Min röst skakade. Matt och jag kysstes. Orden hängde kvar i luften. Albert stirrade på mig. Hans ansikte blev vitt. Han sa ingenting. Snälla, viskade jag. Säg något. Till slut frågade han. När? Igår kväll, sa jag. I köket. Albert reste sig så snabbt att stolen föll bakåt. Var är han? Frågade han kallt. På sitt rum, sa jag. Albert gick förbi mig. Jag följde efter honom. Han öppnade Matts dörr utan att knacka. Matt satt på sängen. När han såg Albert blev han blek. Ut härifrån, sa Albert. Albert, förlåt, började Matt.
Nu, sa Albert. Packa dina saker. Du har 5 minuter. Matt packade sin väska under tystnad. Vid dörren stannade han och tittade på oss. Förlåt, sa han igen. Albert svarade inte. Matt gick. Ytterdörren stängdes och han var borta. Albert gick till vårt sovrum. Jag följde snabbt efter honom. Albert, snälla, sa jag. Men han stängde dörren innan jag hann säga klart. Sedan hörde jag låset. Klick. Jag stod ensam i hallen. Tårarna började rinna. Jag lutade mig mot väggen eftersom mina ben kändes svaga. Allt var förstört. Vårt hem, vårt äktenskap, vår tillit. Och jag visste att det var jag som hade förstört det. Den natten sov jag på soffan, men jag sov egentligen inte. Jag låg bara där i mörkret och lyssnade på det tysta huset. Tystnaden kändes tung och smärtsam. Nästa morgon gick Albert förbi mig. Han tittade inte på mig. Han gjorde kaffe i köket, tog sin väska och åkte till jobbet. Han sa inte hej då. Matt var borta. Albert ville inte prata med mig. Och jag var ensam igen. Men den här ensamheten var annorlunda. Den var djupare, den gjorde mer ont. Dagarna gick. 1 dag, 2 dagar, 3 dagar. Albert började sova i gästrummet. Han gick hemifrån tidigt varje morgon och kom hem sent varje kväll. Vi bodde i samma hus, men vi kändes som främlingar. Varje kväll lagade jag middag och ställde fram 2 tallrikar på bordet. Albert kom hem, tittade på maten och gick till sitt rum. Han åt inte. Jag satt ensam tills maten blev kall. Sedan kastade jag den. Förlåt, viskade jag till hans stängda dörr. Men han svarade aldrig. Veckorna gick. Jag kunde inte äta ordentligt. Jag kunde inte sova. Mina kläder blev lösa. Mitt ansikte såg trött ut i spegeln. Varje dag kändes det som om jag höll på att försvinna. Ibland stod jag i köket och tittade på köksbänken. Det var där kyssen hade hänt. Jag hatade den platsen nu. Jag hatade minnet. Jag hatade det jag hade gjort. En hel månad gick. Sedan, en kväll, stod jag och diskade. Mina händer rörde sig genom det varma vattnet, men mina tankar var långt borta. Jag hörde fotsteg bakom mig. Albert kom in i köket. Jag stannade upp. Han satte sig vid bordet. Under en lång stund sa han ingenting. Sedan frågade han: varför? Jag vände mig långsamt om. Vad? Viskade jag. Han tittade på mig med trötta, sorgsna ögon. Varför gjorde du det? Hans röst var tyst. Det gjorde ännu ondare. Jag stängde av vattnet och torkade händerna.
Sedan satte jag mig mitt emot honom. Jag var ensam, sa jag. Du var aldrig här. Jag kände mig osynlig. Albert tittade ner på bordet. Så du kysste min bror, sa han. Ja, viskade jag. Det gjorde jag. Och det var fel. Jag vet det. Han var tyst länge. Sedan sa han, jag lämnade dig ensam. Jag tittade på honom och han fortsatte, varje dag, varje kväll. Jag valde jobbet framför dig. Jag kom hem sent. Jag tittade på mobilen. Jag frågade aldrig hur din dag hade varit. Jag såg dig aldrig på riktigt. Tårarna rann ner för mitt ansikte. Men det var ändå jag som gjorde det valet, sa jag. Det var ändå jag som sårade dig. Ja, sa han. Det gjorde du. Klockan tickade i det tysta köket. Albert gnuggade ansiktet med händerna. Jag hatar det du gjorde, sa han. Det gör ont varje dag. Jag vet, viskade jag. Jag är så ledsen. Men jag hatar också det jag gjorde, sa han. Jag glömde bort dig. Jag glömde bort oss. Vi satt tysta. Sedan sa han, vi är båda trasiga. Ja, sa jag. Det är vi. Jag tittade på honom med rädsla i hjärtat. Vad gör vi nu? Frågade jag. Ska vi göra slut? Albert svarade inte direkt. Han tittade på bordet länge. Jag vet inte, sa han. Jag är fortfarande arg. En del av mig vill lämna allt och aldrig se tillbaka. Mitt hjärta gick sönder igen. Sedan tog han ett djupt andetag. Men kanske kan vi försöka laga det som gått sönder. Jag tittade upp. Försöka. Han nickade långsamt. Det kommer att bli svårt. Väldigt svårt. Jag kan inte lova att allt kommer att bli bra. Men kanske kan vi försöka. Båda två. Jag kände ett litet hopp inom mig, men det gjorde ont. Vill du försöka? Frågade han. Jag nickade. Jag kunde inte prata. Albert reste sig och gick mot dörren. Sedan stannade han. Imorgon, sa han. Imorgon börjar vi, små steg. Små steg, upprepade jag. Han gick tillbaka till gästrummet. Dörren stängdes, men den här gången lät det mjukare. Den natten sov jag för första gången på flera veckor. Nästa morgon gjorde jag kaffe. 2 koppar. Albert kom in i köket och såg dem. Tack, sa han. Varsågod, svarade jag. Vi drack kaffe i samma rum. Vi sa inte mycket, men vi stannade där tillsammans. Det var ändå något. Den kvällen åt vi middag utan mobiler och utan TV. Tystnaden kändes fortfarande konstig, men den var inte lika kall. Kycklingen är god, sa Albert. Tack, sa jag. Små ord. Men de betydde något. Nästa dag kom Albert hem 6:00.
inte 8, inte 10, 6. Du är tidig, sa jag. Jag gick tidigare från jobbet, svarade han. Jag gjorde te och gav honom en kopp. Sedan frågade han, hur var din dag? Jag stannade upp. Han hade verkligen frågat. Jag arbetade i trädgården, sa jag. Rosorna växer. Han lyssnade. Han tittade på mitt ansikte, inte på sin mobil. Vad bra, sa han. Jag tycker om rosorna. Dagar blev till veckor. Vi pratade mer. Vi lagade mat tillsammans. Vi diskade tillsammans. Ibland fanns tystnaden fortfarande där, men den var annorlunda nu. Det var lugnt, inte argt. En morgon satt vi i trädgården med kaffe. En liten blå fågel landade på en gren och började sjunga. Albert tog min hand. Jag är glad att vi försöker, sa han. Jag också, viskade jag. Vårt äktenskap var inte perfekt. Smärtan fanns fortfarande kvar, men vi tog små steg. Och små steg var fortfarande steg framåt. En lördagsmorgon satt Albert vid bordet med sitt kaffe. Han såg allvarlig ut. Jag måste träffa Matt, sa han. Mitt hjärta blev tungt. Matt? Frågade jag. Albert nickade. Han är min bror. Jag måste prata med honom. Jag måste försöka förlåta honom. Jag tittade ner en stund. Sedan nickade jag. Jag förstår. Albert lämnade huset. Han var borta i 3 timmar. Jag städade rummen. Jag lagade lunch. Jag väntade och tittade på klockan. Och när han kom tillbaka såg han trött ut men lugnare. Hur gick det? Frågade jag mjukt. Det var svårt, sa han. Väldigt svårt. Han satte sig ner och tog ett djupt andetag. Matt bad om ursäkt många gånger. Han grät. Jag var fortfarande arg, men han är min bror. Jag kan inte förlora honom för alltid. Mina ögon fylldes med tårar. Vad sa du till honom? Frågade jag. Albert tittade på mig. Jag sa att jag förlåter honom, sa han, och jag förlåter dig också. Jag började gråta. Tack, viskade jag. 3 månader senare kom Matt på middag. Det kändes konstigt, men vi försökte. Innan han gick sa Matt, tack för att ni ger mig en ny chans. Albert svarade, du är familj. Efter att han hade gått tog Albert min hand i köket. Jag ser dig nu, Vivian, sa han. Jag log. Och jag ser dig. Vårt hem var inte perfekt, men det var fyllt av förlåtelse och sakta läkte vi tillsammans. Tack för att du tittade på hela berättelsen. Om du stannade kvar ända till slutet
uppskattar jag det verkligen. Nu har jag en liten övning till dig. Dagens svenska ord är förlåtelse. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet förlåtelse. Till exempel, förlåtelse är viktig. Eller, Vivian och Albert lär sig förlåtelse. Berätta också, tycker du att Vivian och Albert gjorde rätt som bestämde sig för att försöka igen? Ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att öva på att lyssna på svenska, prenumerera gärna på Swedish Tales för fler enkla svenska berättelser. Fortsätt lyssna, fortsätt repetera, fortsätt öva, så ses vi i nästa berättelse. Hej då!